allihopa och välkomna till en helt ny video på min kanal. I dagens video kommer jag berätta för dig hur du blir känd på TikTok. Idag har jag försökt matcha TikTok-loggan som ni kan se här. Ljusslingan är rosa och jag har en lampa som är typ blå-lila där nere. För er som inte vet det så har jag själv ett TikTok-konto med snart 100 000 följare. Alltså, det är helt sjukt och jag är så sjukt tacksam. För någon månad sedan så fick jag typ 10 000 nya följare på mindre än en månad. Alltså det var helt sjukt. Så det är inte omöjligt för dig att få 10 000 följare på mindre än en månad. Så därför tänkte jag idag dela med mig av mina bästa tips för dig som vill bli stor på TikTok. Men jag tänker inte babbla mer utan jag tycker att vi kör igång med första tipset. Det första som du borde göra är att titta på TikTok. Och nu kanske ni tycker att det låter väldigt konstigt. Varför ska jag titta på TikTok om jag vill liksom lägga upp videos på TikTok? Jo, för att titta på massa TikTok-videos och ta inspiration. Spara de videorna som du typ tycker är roliga, som är bra. Så kan du själv spara dem till sen när du vill skapa ditt egna content. Och då kan du ta inspiration allt från typ bakgrund till kanske om någon har med någon rolig grej i någon vlogg, kanske någon maträtt. Spara allt det som du vill ha till ditt konto. Och det finns en sån här symbol som är till för att spara så att jag kan klippa in hur den symbolen ser ut. Det skulle jag säga är det första och viktigaste steget. När du väl har sparat ner massa videos med inspiration och grejer som du vill ha med i dina videos så ska du börja lägga ut på TikTok. I början för att se vad som funkar så skulle jag liksom lagt upp massa videos. Alltså så mycket olika content. Allt från vloggar till matlagning till covers till storytimes. Alltså vad som helst. Och när du försöker bli viral så ska du försöka lägga upp så många videoklipp som möjligt. Alltså helst typ 3, 4, 5 klipp om dagen. Och det låter kanske helt sjukt, men vill du bli viral så måste du börja lägga upp ofta. Desto fler gånger du lägger upp, desto större chans är att du hamnar på For You-page. Och där vill man hamna om man vill få fler följare, fler visningar, fler likes, fler kommentarer och fler som sparar dina videos. När du väl har börjat lägga upp massa videos så ska du försöka hitta din nisch. Vad vill du göra? Vad vill du lägga upp på TikTok? Vad tycker du är kul? Vad får mest uppmärksamhet? Till exempel, jag lägger upp väldigt mycket videos där jag lagar mat och sen så lägger jag även upp mycket så här fair food videos. För jag vet att de går väldigt bra. Men tänk på att inte härma någon utan ta inspiration och försök göra det till din egna grej. För vi vill inte se två videos som är likadana. De videosarna som får väldigt bra med visningar som är inom din nisch ska du försöka lägga upp så mycket som möjligt om. Till exempel, jag ser att mina matrelaterade videos går väldigt bra så därför försöker jag lägga upp så mycket jag bara kan inom mitt content om just mat. Men som sagt, det kan handla om vloggar, om storytimes, om vad som helst. Svara på kommentarer. Skriv någon på din video, svara på den kommentaren. För då så ser personen att du har svarat på deras kommentar och då går de in på videon igen. Jag vet inte hur många gånger jag ska behöva säga det här, men följ trender. Det finns sådana här trendkonton på TikTok, alltså som berättar liksom vad som är trendigt just nu. För jag kan inte liksom säga till er vad som är trendigt just nu. För att jag vet inte hur det ligger till när jag lägger upp den här videon. Så ett stort tips är att följa sådana konton. Och nu tänkte jag visa några konton som berättar för dig vad som är trendigt just nu. Den första personen som jag tänkte tipsa er om heter Yara Bean, tror jag man säger. Hon gör väldigt mycket tutorials. Vilket är jättebra för dig som behöver kanske lite hjälp med hur man gör vissa trender. Nästa person heter Tutorials by Cathy. Och som ni ser, hon hjälper också till med hur man gör trender. Och då visar också vad som är trendigt just nu. Och den sista personen som jag tänkte tipsa om, såklart det finns många fler. Hon heter i alla fall Styla Socials. Tror jag man säger. Hon lägger även upp mycket blandade videos, alltså sånt som hjälper i vardagen också. Men även hjälper till typ hur man gör sådana här transformations. Nästa sak är att du behöver ha bra kvalitet, bra ljus och bra ljud på dina videoklipp.
Till exempel, du vill väl inte kolla på ett videoklipp där det bara brusar hela tiden eller där bildkvaliteten är kass. Men detta är något som du inte behöver tänka på i början, utan bara lägg upp massor och sen kan du börja tänka på kvalitet. Och du behöver verkligen inte köpa något sånt här fancy. Alltså jag använder ibland en sån här liten ring light, jag tror att den kostar typ 300 kronor eller något sånt. Och för det mesta så använder jag bara dagsljus, jag tycker det funkar jättebra. Innan var man tvungen att ta så här hashtag for you page, hashtag for you, hashtag för dig. Men de hashtagsen funkar typ inte längre. Nu gäller det att du har hashtags som beskriver din video. Till exempel i mina videoklipp där jag lagar mat så använder jag mycket så här matrelaterade hashtags. Så om du jag vloggar, använder jag typ hashtag vlogg. Hashtag det du gjorde i vloggen. Alltså försök alltså beskriva din video med hashtags. Och använd inte överdrivet många. Alltså använd 2-3 max. Och nu kommer vi till det viktigaste av allt. Ge inte upp. Fast det kanske känns som att du inte får några följare, så fortsätt ändå lägg upp. Du vet inte om nästa video du lägger upp kommer gå viral. Alltså det brukar liksom hända när man minst anar det. Så vill du verkligen bli känd på TikTok och du gillar det du gör, så ge inte upp. Fortsätt lägga upp massa klipp varje dag. För jag lovar dig, det kommer komma en dag då din video går viral. Det gäller bara att inte ge upp. Så, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Vill ni ha fler sådana här där jag ger lite tips på hur du kan bli känd, kanske hur du får 1000 prenumeranter på YouTube eller något liknande, så får ni jättegärna kommentera det här nedan så kan jag fixa det. Tack så mycket för att ni har kollat. Hejdå!